Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag göra en oktober wrap-up. Men innan jag sätter igång och visar böckerna så tänkte jag visa de här underbara ljusen som jag idag fick hem på posten efter att ha köpt. De här ljusen är från, nu ska vi se om jag säger det rätt här, Dreams in Slow-Mo Shop här i Sverige. Och det första ljuset är Dragon Scale med lukt av Camp Woods and Oxytocin, eller jag vet faktiskt inte hur man säger det, men jag får se om ni ser där. Och jag tycker det här ljuset luktar väldigt gott. Jag tycker att den här lukten är väldigt behaglig och den luktar väldigt gott, men också ganska annorlunda för vad jag har känt innan. Ljuset tycker jag har en väldigt blågrå färg med inslag av guld. Jag vet inte, i kameran så ser det ut som att den är lite mörklila, men ja. Och det andra ljuset heter Levi. Jag vet inte om det är Levi i Fangirl. Det är den enda Levi som jag känner till. Men det här ljuset luktar i alla fall av Woods Coffee and Sweetness. Och det här ljuset är lite, vad ska man säga, babygrön. Och precis som texten här så tycker jag att den har väldigt sweet lukt. Så det här var ljus som jag bara kände för att visa lite snabbt nu innan wrap-upen. Men nu under oktober så hade jag egentligen bestämt mig för att läsa skräckfyllda böcker och lite sånt där. Men det känns som att hela månaden har gått åt till att avsluta böcker som jag påbörjade i september. Jag har inte påbörjat någon Stephen King-bok än som jag faktiskt ville göra. Men jag har bestämt att jag någon gång nu under veckan ska börja på Lida, eller Misery som den heter på engelska. Men nu tycker jag vi kör igång med wrap-upen. Och den första boken jag har här är Everland av Wendy Spinale. Och den här boken började jag faktiskt läsa i augusti, så den har legat påbörjad väldigt länge just nu. Men nu har jag äntligen läst ut den. Det här är då en retelling på Peter Pan och den här utspelar sig under andra världskriget i London. Huvudpersonen är Gwen Darling som tillsammans med sina två yngre syskon försöker överleva bombattackerna. Och samtidigt gömma sig för de tyska arméerna där Captain Hook är kapten, eller vad man ska säga, general. Jag tyckte i alla fall boken var väldigt bra och jag tyckte också väldigt mycket om att se de här liknelserna och inslagen av riktiga Peter Pan. Just det här med att man känner igen sig om de föräldralösa pojkarna, Captain Crook, att de gömmer sig för honom och massa annat. Jag vill inte säga för mycket för att jag tycker att om ni vill så läs den. Och nästa bok jag läst är Skärmtid, familjens guide till den digitala vardagen av Björn Solfors. Och just den här boken handlar då såklart om skärmtid och hur det påverkar barnen. Hur länge ska man sitta med mer? Jag tänker faktiskt inte gå in så mycket på den här, utan jag planerar att göra en enskild video på den här. Därav alla små lappar jag har här. Det här är en väldigt bra och informationsrik bok. Jag har inte bestämt när jag ska göra den videon än, men håll i alla fall utkik. Sen som många av er vet så var jag också på bokmässan. Har ni inte sett min bokmässehall så länkar jag den här nere. Men där köpte jag i alla fall Farbror Joakims liv, skriven av Don Rosa. Och den här läste jag ut väldigt, väldigt snabbt. Jag tycker de här serierna är helt underbara. Jag kan fortfarande liksom bara öppna upp boken och bläddra mig in vart som helst och bara börja läsa. Jag tycker det är så underbart att man bara kan hoppa in i en bok eller en serie och bara dyka in i den liksom. Man måste inte börja från början. Jag har ju läst de här innan fast då i enskilda tidningar, så att ha en bok tycker jag känns jättebra, och den här är så fin också.
Nästa bok hyllas ut nu i oktober är Joakim Lundells bok Monster. Den här tyckte jag var väldigt bra. Jag tänker faktiskt inte prata så mycket om den här boken just nu, för jag har redan pratat om den i ett enskilt klipp. Har ni inte sett den så länkar jag den här nere med. Och den allra sista boken för den här wrap-upen är Hemmet av Max Strandberg. Den här boken tyckte jag passade väldigt bra in i det här hösttemat med det som är kusligt och mystiskt och skräckinjagande och allt sånt där. Även omslaget tycker jag säger en hel del. Men den här boken tyckte jag i alla fall var väldigt, väldigt bra. Jag tyckte också att boken var väldigt bra skriven. Det var inte alls långa kapitel, utan ibland kanske kunde vara en eller två sidor. Vilket jag tycker att det kan vara ganska skönt när det inte är så långa kapitel. För orkar man inte läsa så kan man avsluta ganska fort. Själva innehållet och själva berättelsen tyckte jag var väldigt wow. Att ha liksom en story för det här demensboendet där det sker hemska saker, det är liksom, det passar så bra ihop. Alltså det funkar verkligen jättebra, och har ni inte läst den här så tycker jag absolut att ni borde göra det. Jag har också hört talats om hans andra bok som heter Färjan. Den kommer jag absolut att läsa. Jag vet inte när. Jag har ju som sagt faktiskt planer på att läsa Stephen King nu först, men vi får se. Jag hoppas att jag hinner läsa den nu i november innan julböckerna kommer upp. Så det här var min oktober wrap-up. Jag hoppas att ni tyckte om den, och dela gärna med er av vad ni har läst under oktober. Ha alltså fortsatt trevlig helg, så ses vi nästa vecka igen. Hejdå!